Hejsan hejsan allihopa, Marcus här. Idag är det måndag och vi kör ett nytt avsnitt av Monday Morning Hustle! Gött att det är måndag! Tack så hemskt mycket för att du tittar på mig idag denna fantastiska måndag. Och grymt det ska bli med denna veckan med nya äventyr och nya möjligheter till att bli framgångsrik. Riktigt, riktigt kalas. Idag tänkte jag att vi skulle prata om att ge så skall du få. Och vissa här leder detta till Bibeln och det stämmer riktigt, riktigt bra. Men jag har även funderat på att det kan stämma även om du inte är troende. Så tror jag ändå att detta är en viktig lärdom. För många säger jag skulle vilja ha kärlek i livet till exempel. Men gå ut och ge någon kärlek då. Många människor säger att de skulle vilja bli modiga. Ja, men var modig för någon annan och stötta någon annan. Jag vill bli framgångsrik. Ja, men hjälp då någon i din närhet att bli framgångsrik. För jag tror så här att hjälper du människor i din omgivning, i din närhet, vänner och familjer med saker som de behöver hjälp med. Som även du behöver hjälp med, så kommer du att bli rikligt belönad, som det heter, för de gärningar du gör. Och då handlar det liksom inte om att ja, jag ska ha en ny bil, så att gör jag bara någonting så blir det gött. Och jag kan köpa en bil till någon annan så kommer jag få den bil jag vill ha. Det är inte det jag menar. Utan jag menar mer att jag vill ha kärlek. Jag vill träffa jag vill träffa rätt i kärlekslivet. Då kanske du skulle börja gå ut och ge någon annan människa kärlek som kanske inte visar dig kärlek. För det kan generera någonting. Och som jag sa innan med framgångsrikt. Att har du någon vän som gärna vill lyckas med någonting i sitt affärsliv eller bli framgångsrik i någonting annat, så stötta denna människan så han kan eller hon kan bli framgångsrik. Så tror jag att du kommer få din framgång du också. Jag hoppas att detta var lite lärorikt. Jag tackar så hemskt mycket för att du tog dig tiden att titta på mig idag. Och nu ser vi till att göra denna veckan riktigt, riktigt bra. Så tackar jag än en gång. Så ha det riktigt gött. Hej! Glöm inte att gilla, dela, kommentera. Så hörs vi nästa måndag. Ha det gött! Hej!